har bara sovit 4 timmar i natt. Ja. Och den här är Hanna. Vi ska göra en videodagbok. Så vi slipper skriva så jäkla mycket. Ja, och vi har ett jättefint blad. Med telefon. Och alla mina saker. Ja. Oj, ja. Här. Det är värsta coolt. Kolla, man kan prata så här och vända på den. Här är en telefon, här är en fjärrkontroll. Och så har du en TV. Och en TV. Vad säger du? Det luktar tåsvett. Ja, det är inte jag. Nej.